Kristoffers ekonomiska problem började när han som 18-åring inte betalade räkningar för sin studentmössa och hamnade hos kronofogden. Han började sedan ta dyra lån och krediter för att kunna festa, resa och foppa. Och eftersom han själv var fast hos kronofogden tog han de flesta lån i en släktings namn. Jag skulle flytta till en egen lägenhet, men jag hade inga möbler. Så en släkting erbjöd sig att ställa upp med ett lån till nödvändiga grejer. Men sen blev det lite större summa än vad min släkting hade gått med på från början. Vilket har gjort att jag betalar tusentals kronor i månaden bara på ränta. Det tycker jag är jättejobbigt. Kristoffer vet inte hur han ska få ordning på livet. Skulderna hopar sig på hög och hotet om att förlora lägenheten och vårdnaden om sin son närmar sig för var dag som går. Kristoffers dröm om att ha ett lugnt liv med ordnad ekonomi är just nu långt borta. Jag går med konstant ångest över att jag inte ska räcka till. Det kryper i kroppen på mig varje månad när räkningarna kommer. Det är jobbigt. Det är riktigt jobbigt. Kontraktet är påskrivet och det är dags för Lyxfällarna att hjälpa Kristoffer ur skuldträsket innan han hamnar på gatan.